Tack så mycket. Tiden ute. Det är fredag kväll och vi är tillbaka med Bäst i test, ett program där vi genom snillrika tester tar reda på vem som har hjärnan i behåll även under stress och press. Och för att undersöka det så har vi vår panel, och här kommer de. Det är den energiska Erik Ekstrand. Oj, titta på mig. Den magnifika Marika Karlsson. Den otroliga Ola Forssmed. Den elektrifierade Ellen Bergström. Och veckans gäst, den alltid lika klartänkta Clara Henry. Väldigt, väldigt välkomna ska ni vara, framförallt du och Clara som är ny här. Det här är ju Tack. Inte riktigt Melodifestivalen då, men jag hoppas att det duger. Det är helt okej. Det är okej. Ja, uppskattar det. Ja, men vad bra. Och du har gjort de här testarna, hur tror du att du ligger till? Jag brukar tänka att jag tycker att jag är ändå en helt okej smart person, men jag har nog aldrig känt mig så korkad som när jag har gjort de här grejerna. Så jag vet inte, jag har ingen som helst aning. Nej, okej. Du kommer att må bättre i slutet av det här programmet. Jag lovar. Kanske. Men lite smicker brukar jag passa sig i början av programmet. Kan ni sammanfatta mig med ett ord, Ola? Oj, det tog tid. Nej, men vet jag måste hitta ett, ett ord som är... Oj! Det satt långt inne! Hur svårt kan det vara? Jag börjar, Babben. Ja, sanningen skulle jag vilja säga. Men hallå, vad är det du som ska börja? Jag orkar inte med det här strulet. Det var bara bufflighet. Babben. Ola. Tack! Rättvis, säger jag då. Ja. Marika? Idol, säger jag. Ja. Klara? Bäst. Mm. Vad har du då, Erik? Gudalik. Gudalik. Ja. Ellen? Änglalik. Ja, det är bra, för att lite smicken kan ibland behövas, för det här är också delvis en bedömningstävling, och ni är ju beredda på att ni kan få lite pisk ibland i vissa grenar. Och apropå pisk och smisk, här har vi David Sundin. Oj! Tackar. Hej. Otroligt kul att vara här som alltid. Det tycker du det. Vad händer i din värld just nu, David? Ja, inte mycket faktiskt. Det är mest det här. Men ja, jag sitter mest och väntar på att vi ska köra igång med det första testet. Ja, det tycker jag. Vad säger man då? Snälla. Ja, fint flaxat där med ögonfransarna också. Ja. Då kör vi. Och då har det blivit time for tea. Har du tebjudning? Jajamän. Gud vad det luktar gott. Tack. Smakar gott? Små löv i blöt. Mysigt. Kasta en tepåse i en mugg från längst avstånd. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Okej, så jag får ställa den vart jag vill. Mm. Ursäkta. Eller ska du ha ditt te? Nej, det går bra. Du kan ta det. Jag kan ta det. Jag tar mitt te. Ja, bra. Ja! Där, precis. Så, då går vi ut. Ja. Så, sen behöver jag en lång pinne. Den är inte lång. Är det god fan med ett snöre? Kan du hjälpa mig? Ja. Kan du flytta muggen hit istället? Ja. Tack. Här. Ja, det blir jättebra. 1,50. 1,60. Oh, 2 meter. Snyggt. Here is the tea bag. No, roll it in little bit of stones. Jag konfirmerar. Nej! Gud, vilken luftmotstånd det blev. Det har liksom uppstått termik där innan min framgång. 2,80 är du på nu. Okej, det här kommer ju aldrig gå. Oj. 2,20 var det. Men den är väldigt liten, koppen. Väldigt liten. Nu är du tillbaka på 2,30. Är det? Ja, nej, det känns ju inte bra. Nej. Här måste vi vara. Snarare backa. 2,50. Är... Kom igen. 2,50, snyggt. Jag hoppas att det här funkar. Jag tror att den är för tung.
30 sekunder kvar. Man skulle haft mer tid på sig, känner jag. Man liksom hade kunnat åkt iväg, lärt sig det här från grunden. Pratat med de som jobbar med te. Här, går det gå ut här? Ja! Fan vad de flyger olika varje gång. Ja! Woho! Ja! Boom! Boom! Där. Varsågod, mätt. Du håller den. 3,60. 3,60, jag är nöjd. Du är nöjd så? Ja, absolut. 3, 2, 1, 0. Hej. Bra jobbat. Kom. Tiden ja, ute. Den har ju landat i koppen. Tiden ute. Tiden ute. Det är ganska exakt 5 meter. Ser ni? 5 meter. Ja. Ja, alltså. Jag är ju stolt men inte nöjd. Ja, då ska vi se hur det gick det här. Ellen, jätteintressant lösning, men den var aldrig i koppen. Marika, 2 poäng. Ja. Och sen då har vi Ola på 3 poäng. Erik kastade faktiskt 4 meter, ett rent kast. 4 meter! Ja. Men Klara, precis som hon sa, inslaget 5 meter och 5 poäng. Yeah! Men om man då vinner den här tävlingen, David, vad vinner man då? Ja, vinner man hela säsongen, då vill man ju denna babbenbyst och, ja, och få lyfta den över huvudet. Det är en upplevelse som inte går att mäta i pengar på något vis. Så det får man göra. Ja. Och om man vinner kvällens program, då får man det som blir kvar ifrån nästa test, kan man säga. För det är en så kallad pristävling där de har tagit med sig olika priser. Och det som babben tycker är bäst får poäng helt enkelt. Mm. Och denna vecka har de alltså tagit med sig sitt minst använda plagg. Mm. Det är vi jag tittar på. Mm. Något som Erik aldrig använder är en skrud från sydamerikanska länder. Det är synd. Verkligen. Väldigt fin. En oerhört liten t-shirt, den kommer Klara. Den passar inte henne utan hennes katt bara. Det är fint med prickar som är kulörta. Ellen har valt en stilig skjorta. Marika är ju bra på att baka, men det slipper hon med en dräkt av typen pepparkaka. Och Ola har inte använt sin mankini en enda dag. Den enda som haft den på, ja, det är faktiskt jag. Nej, David, vad du säljer ut dig. Ja, det är starka bilder. Det är sånt där man inte kan ha osett. Det var lite mycket. Vad har du ställt upp på? Ola, du har alltså aldrig haft på dig denna mankini. Nej. Och nu när David har haft det så kanske det lusten är ännu mindre, eller? Ja, jag fick ju naturligtvis en tår i ögat och insåg jag plötsligt varför har jag inte haft den. Ja. Ja. Den är väldigt prickig den där du har, Ellen. Mm. Ja, vilken typ av tillfälle tycker du att den passar? Ja, om man levde på 70-talet så hade den varit jättefin. När man lever nu så tror jag inte att den är så fin någon gång faktiskt. Jag tycker David passar jättebra i den. Ja, det kanske är bra. Ja. Vem vet, den som vinner kanske kan förgera. Erik, hur tänkte du när du köpte den där? Alltså, så här var det. Jag har faktiskt fått den här utav några som bodde i djungeln i Peru, tror jag det var. Mm. Och de har liksom tuggat bark för att göra den här. Ja. De har liksom gnidit med sin kropp ut de här färgpigmenten ur någon nöt eller vad det är. Mm. Så när jag fick det här, då kunde man liksom inte säga nej. De har liksom skadskjutit tusentals fåglar för att få loss de här papegojor som de har rivit ner med rostiga krokar och träden. Så jag kunde liksom inte säga nej, den där vill jag inte ha. Fick ta med den hem, öppna väskan, full med myror. Vilken överraskning! Så jag tar inte på mig den här så gärna. Vi ser. Okej, och Klara, alltså väldigt liten. Den är jätteliten. Ja, berätta. Hur fick du den? Nej, jag fick 2 presenter av min pojkvän. Och jag öppnade den stora presenten först. Mm. Och det var en t-shirt med det här trycket på mig och min katt. Och sen öppnade jag den lilla presenten. Och då var det en t-shirt till min katt med det här trycket på mig och min katt. Så att vi kan matcha när vi har tråkigt. Brukar din katt ha t-shirt? Nej. Nej? Tycker den om den? Nej. Nej. Men jag tycker om den och det tycker jag är det viktiga. Men frågan var väl inte, alltså, skulle det vara min katts minst använda? Nej, men det undrar jag med, det känns upp och ner vända världen här. Ja, det tycker jag. Vem är det som dömer här? Jag vet inte riktigt. Det är får jag lov att tillägga bara, min katt är under 18 så jag är ju förmyndare för min katt och därför är det ju jag som äger den här tröjan rent. Rent. Det är ingen som är spynks eller vad de heter, en sån naken katt utan den har päls. Den har jättemycket päls, det ser man om man kollar. Då förstår,
Har man mycket päls så gillar man inte att ha för tjockt på kroppen. Fråga Erik, han vet mer om det. Och Marika, har du använt den någon gång? Ja, jag har faktiskt använt den här på scenen. Den här pepparkaksdressen. Ah. För att liksom illustrera, eftersom jag då är adopterad från Etiopien som barn, fick jag ju alltid vara pepparkaksgumma till jul. Ah. Och var så less på det. Och fick också alltid höra sån här, du ska vara glad att du fått ligga lite extra i ugnen. Oj! Man var så här, vilken ugn, jag bryr dig inte om dig nu, du är så söt. Så då, men den... Nej! Så var det på 70-talet, apropå din t-shirt där. Ja, den. Därav denna, men den används väldigt sällan. Ja, jag förstår det. Jag tänkte sätta lite poäng på det här. Och jag börjar med botten. Ellen. ja, Ellen, men den där den tycker jag du gott kan ha på nästa dejt. Det är en snygg forte, så att du får ett poäng för den. Skämtar du? Nej, jag håller med inte. Den är alla håller med, Babben. Tre poäng för den där. För tack så mycket. Du kan få den på maskerad. Jag är supernöjd med de tre poängen. Ja, men jättebra. Klara, den där katten kan ju i alla fall ha den. Ja. Så att den blir ju använd. Men däremot, din mankini, den får 5 poäng. Oh. Den är värd det. Det skulle möjligtvis också kunna vara liksom ett par trosor till en brunbjörn eller någonting. Där. Jag vet inte. Men jag är osäker nu. När en sumobröttare. Vad är foder till där på insidan? Det är ett foder på insidan. Man ska frysa. Ja, du vet, den svenska sommaren lovar inte alltid. Jag kan berätta, Erik, att det är till för att hålla grejerna på plats. Faktiskt. Ja. Ja, men mobil och nycklar. Ja, precis. Man kan ha sin grej. En fråga, kan man få se dig i den här? Nej. Nej? Hur står ställningen efter de här två hårda grejerna? Jo, då ska vi se. Då är det som så att Erik ligger på 3:e plats med 7 poäng. Nej. Och så har vi Ola på en 2:a plats, 8 poäng. Men veckans gäst, Klara, leder på 9 poäng. Tackar, tackar. Och vad händer nu? Nu blir det fart och fläkt och färg i vårt fraggelberg. Åh! Det här gillar jag. Målet porträtta Babben på... Oh. På duken som står på den röda mattan. Du får inte vidröra mattan. Bäst porträtt vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Åh, nu kommer jag på en jättesmart grej som jag inte gjorde. Ja, det här var inte så krångligt egentligen, utan man ska göra det som jag gör varje kväll. Jag målar ett porträtt i olja av den här mystiska skönheten till mitt höger. Men det var då den lilla detaljen att man inte får vidröra den här röda mattan. Mm. Vad trevligt att det egentligen är lite fokus på mig i det här programmet. Och vem ska vi säga först? Vi kan ta en titt på Ola, Marika och Erik. Babben. Ja, vad hon för utmärkande drag? Hon är starka färger. Jag tycker hon är lite rödbrun. Älskvärd ett ord som kommer upp. Visst är det? Måste jag vara kvar här? Nej. Eller får jag pröva något? Ja. Ja, vi ses! Tio minuter är väldigt lite tid för att fånga skönhet. Spröttmålad Babben. Låter som en lunchrätt på ett äldreboende. Alltså att måla av Babben är lite som att försöka leka Gud, känner jag. Mm. Nej. Nu. Hon får ett ansikte som ett hjärta. Ett hår som en ängel, säger många. Babben är ju mycket, mycket glädje. Det är mycket skoj med henne. Oh ja. Så vi måste ha en stor röd mun för att illustrera denna enorma glädje som hon sprider. Hon har en flyende haka. Ja, det är ingen som säger det. Babben, det är hon med hakan. Nej, det gör man inte. Nej. Du bara adderar penslar. Ja, vad ska jag göra? Vad har hon för ögonfärg? Himmelsblå. Där hamnar ett öga. Och sen den här lätta
rådnaden från en just dragen fräckis. 5, 4, 3, 2, 1. Är vi klara där? Där var vi klara. Där är tiden ute. Det här är min naturliga handfärg alltså. Jättefint blev det. Väldigt, väldigt vackert. Tack. Nu. Ja, Ola, minns du det här testet precis så här som du såg det nu? Nej. Nej, vad minns du? Jag minns att jag också hade vissa glädjeyttringar. Ja, som stegrades i takt med att jag blev nöjd med mitt konstverk. Det stämmer, det är helt korrekt. Ola hade en liten uppgift i uppgiften kan man säga. Va? Och det var att le in i kameran var 30:e sekund med ökad entusiasm. Det var bara Ola som hade det. Vi kan titta på det här. Hade inte ni det? Bäst porträtt vinner. Var 30:e sekund ska du titta in i kameran och le med ökad entusiasm. Din tid börjar nu. Den är flygande! Ja! Munnen är röd. 30. Den är röd! Ja! 30. Det blev inte så bra! Men det gör ingenting! För jag älskar henne! 30. Hon har glasögon också! Ibland! Nu är det svårt att få till det. 30. Men det går! 30. Det blir... Jag är en... nöjd! 30. En vad redan är! Titta, ser lite ut som en Lennart Girlov. 30 sekunder. En Lennart Girlov! 30. Det går knappt att göra... bättre! Men det går! 30. Men den är inte svart, för den är mycket färgig och lite blått i botten. 3, 2, 1. Och framförallt... 0, 30. Kär! Jag tror... Kan det ha varit så, Ola, att du gick ut lite väl hårt och sen var det svårt att öka på slutet? Ja, det var otroligt. Jag tänkte att det här porträttet kommer jag att göra ganska snabbt. Ja. Det visar sig ta längre. Jag spenderar mer tid med att prata med er då, än att måla tavlor. Ja. Du har en spännande tolkning av att le mot kameran. Ja, men när man kan ju bara le till en viss grad. Ansiktet räckte ju inte till. Men börjar du inte som så, så kunde du vara så här, vikt upp det. Ja. Och så, sen hade det varit mycket bättre. Men det här, liksom, du springer fram. Du kunde ju stått samtidigt och målat. Men andra sidan, man kan väl le med kroppen? Ja, vi ser. Där, titta. Skratt. Vi kan säga så här att det var inte så mycket ökande entusiasm, utan det var också lite galopperande galenskap faktiskt. Ja, här. Ett vansinne som kröp sig på. Ja, det är kanske inte är så många där ute som har sett mig riktigt glad. Okej. Men en bonuspoäng får du, för det där var riktigt bra. Ja, det var. Varsågod. Och nog om Ola, David. Jag vill se fler porträtt. Det ska du få. Då tar vi en titt på Klara och Ellen som valde ett lite annat sätt att lösa det här på. Då springer jag och kollar lite i förrådet då, tror jag. Och vad ska det vara för supersmart nu då? Släppa något från himlen ner på det. Babben! Hur ser babben ut? Hon är... som en italiensk gudinna sänd från ovan. Mm.
Hur ser Babben? Jag måste ju få en bild att jämföra med. Hon är ju otroligt vacker. Hon har bra drag. Under galoscherna. Du ser att hon har avlångt ansikte eller väldigt kort? Eller? Lite åt det bredare hållet. Hon bred? Lite som att man har lagt ansiktet på fel led, kan man säga. Så hon har ju tänder också. Minns jag henne. Och så, just fan, en näsa ska hon ju ha också. Jo, men det har hon. 10 sekunder kvar. Va? Är det 10 sekunder kvar? Ja. Så får det vara. Klart. Ja. 3, 2. Nej, men sluta! Oj. Ja, alldeles sett det bra, utan de som kanske är lite sämre. Då har de tävlande fått in sina tavlor. Är ni så vänliga att visa era alster för Babben, tack? Ja, det gör vi gärna. Just det. Ja, gärna. Och så Ellen. Har vi Ellen då, slutligen. Kom igen nu, Ellen. Där var den, ja. Ja. Ellen hade lite problem med att lägga upp tidsplaneringen, så det gick ganska fort på slutet. Här ramlade hela stöffen. Så blev jag ledsen. Så är det. Jag ska ju sätta poäng på det här, det gör jag så gärna. Erik, jag börjar med dig. Varför det? För att Nej, men ingen stress. Ta någon annan. Nej, det är så här nämligen att jag ser ut som en myskoxe på din tavla. Och det genererar dig en hel poäng faktiskt. Ja, en poäng. Vad prickar det för något? Det säger jag inte. Marika. Alltså det här är ju glädje. Du känner hur glad man blir när man ser den här. Vilken glad människa. Och ett hjärta här också. Det är som att Arta har brustit här. Ja, hjärtat i halsgropen har man ju tagit det som. Men precis. Det är inte riktigt så jag känner mig. Jag är lik, om jag säger så, tycker jag. Okay. Men du får 2 friska, fina poäng. Ja, absolut. Vad har ni gjort med era 10 minuter? Sen har vi Ola. Jag tycker ändå att hjärtformet ansikte, där smalt jag lite grann. Ja. Så jag kan bortse från den här ganska dystopiska färgvalet. Och du ska få 3 poäng plus att du har en bonuspeng också, så det blir 4 friska poäng. Ja, det är underbart. Underbart. Och sen så har vi då kvar här Ellen och Clara. Men Ellen, så här är det. Jag gillar modern konst. Jag gillar, Vi ska vänta lite innan vi bara sätter poängen. För att det är nämligen så att jag har förberett ett litet klipp som du måste se. Okej. Oj, jag rörde den. Ja, det är noterat. Varför sa jag det bara? Attackera mig, det var inte mitt fel. En fråga bara, Babben. Eftersom Ellens poäng är ju liksom över nu. Du kanske känner att du vill ge dem till någon annan. Jag förstår vad du tänker, men så blir det inte. Utan Ellen skulle ha fått 4, men nu hade hon då fuske. Så hon blir av med sin poäng helt och hållet. Och Clara är segare på 5 poäng. Men tack! Jag är väldigt nöjd. Ja. Så är det. Och vad händer nu? Ja, vi kan gå till nästa test. Det blir dags att kasta vatten. Eller hur man nu väljer att lösa det här testet. Goddag, goddag. Goddag. Har du något litet kuvert? Ja. Där var det. Flytta vattnet från den blå hinken till den röda hinken. Du får inte flytta på hinkarna. Den som flyttar mest vatten vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Men vart är den röda hinken? Där borta. Ända där borta? Ja, man skulle alltså förflytta vattnet från den ena hinken till den andra hinken. Och man skulle inte förflytta hinkarna. Och vilka vattumän får vi säga först? Ja, vi toppar laget, går ut hårt, ökar till 110% och sen spurtar vi. Vi kollar på Ola, Marika, Erik och Ellen. Nej. Oj. Jaha, okej. Okay. Jaha. Ja. Okej, okay, nu ska vi se här. Nej, men jag har en påse i alla fall.
Varför är det hål i påsen? Jag fattar inte varför det är hål i påsen. Det är jättedumt att det är hål i påsen. Det här kommer ju aldrig någonsin bli tätt, tror jag. Tänk positivt. Det är sådana grejer man säger till barn, men det är ingen som gör det på riktigt. Får jag bjuda på något gott medan du... Bra för mig. Är det sant? Ja. Det är en massa hål i den här påsen. Ja, det var olyckligt. Var det hål? Nej! Vilken fuling! Nej, är det hål? Alltså, nej! Nej, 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 nej. Det här går inte för sig! Då vill jag bara uppmärksamma dig om att snart har faktiskt halva tiden gått. Ja, det är inga problem. Det är fortfarande... Nej, ja. Så, nu. Nu kör vi! Nu slangar vi. Känner mig som en sån här dieseltjuv någonstans ute på en vändplan. Rätt bra! Kanske börja jobba som serveringspersonal. Det är typ slut vattnet. Vi säger så. Ja, till slut. Klart! 30 sekunder kvar. Ja, men jag är klar. Klar? Ja. Okej, så. Klar? Jag tycker det. Noterat. Vad har Klara gjort? Ja, vet vad duktiga ni var. Jag tycker att Ola nudde hinken. Det gjorde han absolut. Han flyttade hinken flera gånger. Ja. Vi tar en titt på det faktiskt. Ja. Okej. Okay. Du får inte flytta hinkarna. Ja, men ja, ja. Vi har ju sparat lite på Klaras insats här. Ska vi ta och titta på varför? Oj, vad är det här? Är det, jag antar att jag får använda det här redskapet då? Ja. Eller jag får använda vad jag vill. Ja. Hur flyttar man smidigast det här då? Det känns som att det ska finnas en jätteenkel lösning här, men jag ser den inte. Så att och jag får inte... Du får inte flytta den. Jag får inte alltså, liksom, rubba den överhuvudtaget. Men hur ska det här gå till då? Flytta vattnet från den blå hinken till den röda hinken. Du får inte flytta hinkarna. Får du lov att flytta en hink? Står det något? Om brevet är till mig så är det ju jag som inte får flytta hinkarna. Ja. Så om jag frågar... Så här, det står ingenting om att så här, David får inte flytta hinkarna. Nej. Vill du hjälpa mig att bära en hink? Ja, det skulle jag. Absolut. Det vore väldigt trevligt. Vart vill du ha den? Du kan ta den i spännet liksom. Ja. Precis. Och så bär vi den dit bort då, helt enkelt. Är den tung? Nej, inte folk alls. Oh, vad helst. Här någonstans, eller? Ja, precis. Så kan du ju hälla i vattnet där i det. Här bara? Ja. Gärna så att du prickar liksom. Grymt! Snyggt! Man undrar varför ni andra inte använder av David. Han satt ju bara där. För att vi har våra hjärnor är begränsade i vårt sätt att tänka. Det här var ju briljant alltså. Jag blir så irriterad. Men David, om jag åker in på 20 år på Kumla, sitter du den tiden åt mig då också? Självklart! Självklart. Alltså jag gör bara vad folk ser åt mig. Kul! Ja, det har jag märkt och det är jättetrevligt. Hur fördelar sig poängen här? Då blir det som så att Klara får 5 poäng, såklart, ja. Erik 4 med sin mängd vatten, Ellen 3, Marika 2 och Ola. Ja, det blir 0 poäng till Ola. Vad betyder det här för den sammantagna ställningen? Innan vi går in på just ställningen så är det återigen en liten detalj från det här med hinkarna. Jag ska be Ola, jag har brevet här från testet, jag ska be Ola läsa det så att det här blir i sin ordning. Mm. Ja. Så du kan, ja, sätt dig ner och så läser du brevet högt bara. Ja. Flytta vattnet från den blå hinken till den röda hinken. Du får inte flytta hinkarna. Den som flyttar mest vatten vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Och så läser du även det finstilta där längst ner. Ja, men jag har...
Jag ser ju inte alls tillräckligt bra för det finstilta. Låt Klara läsa. Ja, jag tror det, tyvärr. Men Klara kan väl... Nej, det är där, värre. Klara, läs. Nej. Jo då, läs nu. 5 poängs avdrag om du äter någon choklad. Ja. Det fanns lite choklad där också, ja. Är det någon här? Åt du av chokladen, Ola? Nej. Erik? Nej. Skulle aldrig, nej, jag rör inte sånt. Inte sånt, inte sånt, inte sånt. Nej, men inte någon åt choklad. Vi tittar lite på det. Choklad. Fy fan vad gott. Gud vad nice. Ja! Okej. Okay. Ja! Rättvis! Ja, det blir alltså 5 poängs avdrag för Klara, precis som det stod i brevet. Ja, men om jag är så överlägen så får jag väl sänka mitt era nivå ändå. Så. Nej, det kommer vara många minus här, bara blir fel. Vi kan väl sammanfatta det så här, att du blir inte alltid glad av att äta choklad, ett nytt ordspråk här. Då tar vi en titt på det sammanlagda ställningen, tycker jag. Då kan vi se att det ser ut som så att Erik och Ola ligger på delad andra plats med 12 poäng var. Men Klara, trots det här chokladdebaclet, leder hon med 14 poäng. Och Marika och Ellen, ni är strax därunder, kan man säga. Men kämpa på, för ni kan ju vinna den här fjäderskruden och en liten t-shirt. Så kämpa på. Då har vi kommit fram till mitten av programmet. Och här brukar vi ju traditionsenligt försöka lära känna vår gäst lite bättre. Det här skulle kunna bli ett genomarbetet och intressant inslag om det inte hade varit så att vi hade lämnat över det till David Sundin. Varsågod. Tackar. Då ska vi se. Clara Henry. Ja. Du har ju ett förnamn. Ja. Clara, ja. Och sen... har du ett förnamn igen? Henry. Ja. Och sen har du något mellannamn? Ja, eller? Susanna. Susanna? Ja. Ett förnamn till. Då får jag ändra här. Då är vi uppe i 3 förnamn plötsligt. Ja. Yes. Okej. Ja. Hur som helst, det är dags att spela. Klara, färdiga, Henry! Ja! Ja! Då, Klara, har du ett brev under dynan som du sitter på, alltså i soffan där, som du kan bara ta fram på något sätt. Där, ja. Ja, där var det. Så nu läser du det högt inför dina medtävlare. Och även det finns stilte. Hitta 5 Henry. Flest hittade Henry vinner. Ni har 100 sekunder på er. Er tid börjar på Davids signal. Mm. Ni ska alltså i en grupp med människor klura ut vilka som heter Henry. På ett eller annat sätt. Kan vi få in våra personer? Ni har nu då den här tavlan för er. Där ska ni skriva upp 5 siffror. Alltså 5 siffror skriver ni upp på tavlan inom de här 100 sekunderna. Finns det 5 stycken? Men man får inte ställa några frågor till de här människorna. Till de kommer inte svara i vilket fall. Nej, okej. Okay. Ett rövargäng. Det är oartigt att inte svara. Ja, det är lite oartigt kan man tycka. Men då förslår jag att ni tar upp era tavlor och gör er beredda. 5 stycken av de här heter Henry. Okej? Okay? Ja. Er tid börjar nu. Det är alltså 100 sekunder som ni har till förfogande. Men sluta tjuvkika då, hur ska jag hålla? Alltså jag tror du menar mig. Ska får jag... de får inte prata? Nej, inga sådana. Får man ta på dem? Nej. Tänker du... Får de ta upp något i fickan? Nej. Hur menar du att en Henry känns? Jag menar att man kan ta upp en legitimation. Det har varit och har halva tiden gått. Det är dags att börja få ner 5 siffror. För när tiden är ute... Det är en superstark tävling, ja. Ta patent på den här, för den här kommer nog spridas som en löpeld. Jag vet. Ja, jag har det. Ola är klar. Jag är klar, jag vet. Jag är klar. 10. Jag håller på. 9. Enkelt. 8. 7. Äntligen något jag vill. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Då kan ni lägga ifrån er pennorna. Då har vi lite olika förslag och alla har lyckats få ner 5 siffror. Det var kul att se. Då får jag be de personer som inte heter Henry
Att vända sig om. Nej, stå kvar, vänd er! Då har vi alltså fem stycken personer kvar. Då kollar vi hur många Ola hade om du håller upp skylten. Håll framåt. Tre rätt på Ola. Tre rätt på Ola. Snyggt. Marika. Då har vi Marika. Sex och åtta. Två, jag kan hjälpa er. Två, tack så mycket. Ja. Väldigt ovanligt bra för vad det är, Ola. Grattis. Marika, tack. Två. Tack. Hur många hade Ola? Tre. Tre, det är bra. Just, just. Mm. Så tittar vi på Klara som har då tre poäng. Snyggt. Mm. Klara. Kanske förväntade mig lite mer av dig med tanke på din briljans. Erik som har... Också tre rätt. Tre på Erik. Ja, man ska ha tre rätt tycker jag. Ja, tycker jag. Och så har vi Ellen. Fyra. Det här var du bra på, Ellen. Jo, jo! Men Klara, du hade det lite extra lätt, intressant. Jag får hälsa kanske... på någon. Vill du gå och krama någon där uppe? Hej, mamma! Vad är det här? Och sen så har vi, om alla vänder sig om, så har vi också Thomas Pettersson här som är gäst i finalen. Oj! Han kommer att tävla och sitta här. Vad tyckte du känner honom? David, du får gå och krama honom. Du får det. Du får det. Ja, det jag skrev Thomas. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag. Då tackar vi våra Henry. Vet du vad, David? Jag tycker att du och jag, vi kilar vidare. Det gör vi. Och nu är det dags att introducera en ny karaktär i Bäst i test-universet. Säg hej till karategubben. Hej. Nej. Jag slår mig ner här, om jag får lov. Ta reda på karategubbens yrke. Du får bara viska. Du får bara viska på en dialekt som inte är din egen. Karategubben kommer bara svara ja eller nej. Karategubben ljuger alltid. Den som snabbast tar reda på karategubbens yrke vinner. Tiden börjar när karategubben slår igång gången. Ja, man skulle alltså ta reda på karategubbens yrke trots att han ljuger, och man skulle viska på en dialekt som inte var sin egen. Inte så krångligt. Nej. Omöjligt. Inte egentligen. Vem tittar vi på först? Jag tycker att vi tar och kollar på alla fem. Och kom ihåg, karategubben ljuger alltid. Tycker du om att bygga? Ja, då tycker du om att bygga. Är du arkitekt? Ja. Nej. Nu blir jag jätteförvirrad. Har flera i din släkt hållit på med det? Jobbar du som målare? Är jag klar nu? Nej. Jobbar du på en byggvaruhandel? Jobbar du på kontor? Ja, målare på kontor. Okej. Okay. Är du uppe i träd och jobbar? Nej. Är du en liten arborist? Ja, fasiken också. Det var synd. Är du karatare? Ja. Jobbar du med att bygga? Nej. Är det en festgubbe?
Ritar du golv? Mm. Ritar du fönster? Ja. Ritar du park? Parker? Nej. Är du yogalärare? Ja. Jobbar du utomhus? Jobbar du som trädgårdsmästare? Ja, oh, du är trädgårdsmästare. Jobbar du som parkeringsvakt? Har du en såg? Är du trädgårdsmästare? Men jobbar som trädgårdsmästare. Du är ju det. Är du pilot? Har du med trädgårdar att göra? Är du trädgårdsmästare? Tack för idag. Är du bonde? Är du trädgårdsmästare? Nej. Är du det? Nej. Men jag säger, då bestämmer jag nu att du är trädgårdsmästare. Tack så mycket. Vet du vad? Jag ger upp nu. Jag orkar inte mer. Jag är helt förstörd. Det kommer vi få reda på så småningom. Men Marika, du var ju helt obetalbar. Först fattade du inte. Och så fick du rätt och så fattade du inte det. Så fortsätter du bara, jaha, är du inte det här? Är du pilot? Ja, men jag fattade ju inte det här. Men att jag skulle tänka tvärtom. Det var som att den information... Alltså jag är så stressad, jag är helt svett över kroppen här. Vi behöver inte prata mer om mig, tycker jag. Utan jag har gjort det. Är det så att du går med på synintrycken än vad du går på hörsel? Ja, alltså problem... Ja, dels det. Men sen är jag så stressad. Ja. Alltihopa, så att det är som att hjärnan bara... Den har checkat ut, och det märker vi här att den alla okay. dagar i veckan har checkat ut. Men ni andra tyckte det här var svårt? Ja, det var super, super svårt tyckte jag. Ja. Ja, Ola? Ja! Men jag kanske... Ja, det var svårt med den här... Jag tyckte mest det var svårt med dialekten. Det var det krångliga. Ja, att man skulle viska hela tiden, det tycker jag är jobbigt. Det är alltid. Jag förstår. Ja. Okej, då ska vi se. Hur såg det här ut när all tidtagning var över? Ja, Ellen gav ju upp då som sagt. Och det var efter 26 minuter och 58 sekunder. Oj! Så det är ganska bra kämpat. Men hon löste det inte då i yrket och får en poäng. Således. Ja. Klara knäckte nöten på 14 minuter och 42 sekunder. Två poäng där. Ola, 5 minuter och 5 sekunder. 3 poäng. Sen är det som så att det skiljer bara 6 sekunder mellan den snabbaste och den näst snabbaste. För innan du säger, är det att man har förstått att man har listat ut yrket? Från det att man har gissat yrket rätt. Men man behöver inte ha fattat det. Man behöver inte ha fattat det. Nej, det tycker jag är bra. Det här tycker jag är bra. Ja, tack. Det håller helt med. Det skiljer alltså bara 6 sekunder mellan den som har fått bäst tid och den som har fått näst bäst tid. Och det står alltså mellan Erik och Marika. Och den som var snabbast var... Marika. Trots allt, de 5 poängen. Lyck, Marika. Yes! Ja, fan, det är mig den mest korkade av oss alla, och ändå vann jag. Fy fan, vad bra! Det såg så dåligt ut, men det gick faktiskt väldigt bra. Ja, precis. Ja, grattis till dig, säger jag bara. Tack. Och ska vi ta en ställning på det här? Ja, men det kan vi göra. Vi kan i alla fall nämna att det är så att vi har en delad första plats där Klara och Erik båda har 19 poäng. Oh. Ja! Strax efter har vi Ola på 18 poäng. Och så vidare. David, vad ska vi titta på nu? Nu blir det ett lite fånigt test. Telefonigt. Mm. Oho. Hej. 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 Ska
Ska jag läsa brevet? Ja. Ja. Det är bara läskigt. Koreografera en synkroniserad dans för dig och David. Där ni dansar till en ring. Till en ringsignal. Bäst dans vinner. Du har 30 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja, vi ska göra en dans tillsammans. Mm. Ja, det gick alltså ut då på att koreografera en synkroniserad dans som jag och då de tävlande skulle utföra tillsammans framför den här greenscreenen. Och man fick välja en ringsignal helt fritt. Så det, ja. Mm. Det här ser jag fram emot. Och vem ska börja? Ja, vem ska vi börja med? Någon som känner sig manad? Frivilligt. Någon som vill gå först? Det spelar ingen roll. Vill ni ha poäng eller? Ja, ja, absolut. Ja, absolut. Då börjar vi med Marika. Ja, absolut. Marika, tar vi. Ja, shoot. Hur gjorde ni det? Vi övade och övade och övade och övade. Ja, men hur får ni upp i luften? Ja, ja, men det är inga problem. Så. Nej. Vajrar. Ja. Det var påkostet här. Blev det inte väldigt blött in i rummet med allt vatten och fisk? Nej då, inte alls. Det var, vi klarade det. Någon som känner sig manar att gå ut efter det här? Ja, men jag kör då. Ja, klara. Ja. Då vi. Klara. Den satt. Ja, den satt som en jäkla smäck. Riktigt synkront där. Vem härnäst? Mm. Jag. Erik Ola kvar. Ja, alltså, om vi ska köra min. Så jag känner att de andra, jag är superimponerad av alla. Så skitsnygga. Men jag vill ändå liksom att, att min presenteras i en kulturell kontext. Alltså så att man förstår min film. Eller? Kanske kan förklara efteråt. Ja, visst. Ja. Vi eller på sen Erik. Bara. Nej, men vi kan bränna krutet så pratar vi sen. Alltså det är kanske inte bara så att de som om någon missade. Det är alltså slutscenerna i Butch Cassidy and the Sundance Kid som vi ser här som blir skjutna på slutet där. Och det är väldigt starkt. Jag vet det är superstarkt så där. Då tar vi Ola. Jag ska bedöma det här. Jag tycker det är svårt. Ni har gjort jättefina filmer allihop på den här korta tiden, måste jag säga. Och jag vet inte riktigt hur jag ska bedöma det här. Det är två som jag har svårt att skilja på. Ja. Det kan jag såklart. Det är jag som bestämmer. Ja, vad dum jag är. Jag delar två femmor här och de går till Marika och Ellen. Oj! Yes! Oh! Ja! Det jobbar jag. Jag fick en femma, tack!
du kunde ha varit med där, det var nära. Men en trea till Klara. Ja. Alltså jag tycker att din var lite mer synkroniserad. Och jag ger också delad plats här. Två poäng var till Ola och Erik. Okay, ja. Ja. Alla jobbade jättebra tycker jag. Då undrar man förstås, hur är ställningen? Ja, då har det hänt grejer nämligen. Då ser det ut som så att Ola och Marika ligger på en delad tredje plats. Oh! Ja, 20 poäng var har de. Sen på 21 poäng har vi Erik på en andra plats då. Och Klara leder på 22 poäng. Oj. Och Ellen, du ligger fyra. Fyra, det är bra. Ja, på 15 poäng. Så är det spännande. Men kämpa på Ellen, för du kan ju vinna den här prickiga skjortan. Den är din i och för sig, så det är inte så mycket kanske så. Men du kan vinna den här mankinin som är väldigt fin. Så det, ja. Precis. Och allt kan hända, och allt kan vända, för nu är det finalen. Ja. Det är som sagt dags för final och vi ska spela Tippi Tippi Tippi. Och hur det går till, det ska Ellen Bergström berätta. Varsågod. Ja, vi ser det. Gå in i din tippi. Byt om till djurkostymen inne i tippin. Tippin får inte flyttas eller förstöras. Den som snabbast kommer ut från tippin, iklädd djurkostym och gör sitt djurs läte vinner. I tid börjar på Davids signal. Hade du någon fråga, Erik? Det är samma storlek på tippi för alla. Det är en standardstorlek på tippisarna, ja. Vilken tur för mig. Men förlåt, vad fick man inte göra med tippin? Ha sönder den eller flytta på den? Det vore bra om tippin inte gick sönder, till exempel. Så det man ska göra är alltså, man tar sin påse. Först ska jag klä på mig en tippi, det är det du säger. Ja. Sen ska jag innanför den ta på mig en djurdräkt. Man tar sin påse. Man går upp till baksidan av tältet där det finns en ingång. Man går in i tältet. Man tar på sig djurdräkten. Alla djurdräktens delar ska ta på sig på rätt ställen. Så fötterna på fötterna, händerna på händerna, kroppen på kroppen och huvudet på huvudet. Och sen bara snabbt ut igen. Komma fram här igen där man stod framför sitt tält. Och göra lätet som är då den dräkt som man har på sig. Snabbast vinner. Det var ju det jag läste nyss. Exakt, varför håller du på så här? Jag ber sen så mycket om ursäkt för att det blev dubbelinformation här. Det här har Ellen precis redan sagt. Och det är såklart inga konstigheter. Då börjar er tid nu! Nej! Vad är det här för fusk? In i tippen! Vad fan har man för djur då? Han går in i tippen och nu börjar pinnarna. Nu ska vi se! Oj! Och nu in i tippen. Oj! Klara in i tippen. Alla är nu inne. Det här är ju svårt alltså. Det flyger ut. Jag har ju klänning! Det flyger ut skor. Ska jag vara utklädd till Roger Pontare? Det stämmer, det har hon med klänning på sig. Vad fan, är det bara ett ben på den här? Klara klär av sig, ser ut som. Men vad fan är det här? Mycket intressanta skor. Men seriöst! Här. Ja! Om du inte rumpan, Ola, där inne i rumpan i tippen. Där ja. Där ja. Nu kör vi! Sätt dig på Erik, oj! Där! Ellen är klar! Snyggt, Ellen. Bra. Ja. Jag har det. Och här kommer Klara ifrån. Nej! Få höra. Va? Va? Vad är det? Vad är det för något? En björn. Nej! En hund. Ja, okej. Där, hund. Och här kommer han. På med händerna. Ja, de är någon lite snubbe. Och få höra. Nej! Ola, av där! Här kommer Marika! Åh, få höra! Ja. Quack! Ja. Tack så hemskt mycket. Kom ner och sätt er igen. Så ska vi räkna samman där. Ja, nu är det riktigt spännande här. Nu vill jag nog veta hur det här har gått. Då blev det som så att Ellen, du fick ju 5 poäng. Ja. Du var på 20 poäng. Och på delad tredje plats hittar vi Marika och Erik på 22 poäng. Nej! Och det betyder att vi har Ola och Klara kvar. Ola fick i den här tävlingen 3 poäng. Ja. Klara fick 4 poäng. Oj, och då gäller summa summarum så ger det oss att
Klara får totalt 26 poäng och den som vinner är den som vann. Oj, oj, oj. Wow. Grattis, grattis. Här. Tack så mycket. Kom fram, du ska få de här till Matisse. Åh, hurra! Jag har alltid velat ha en mankin. Ja, vilken fantastisk tävling. Och vad har vi då lärt oss idag? Ja, vi har lärt oss att mankinin, det är en fantastisk hyllvärmare att ha i garderoben. Vi har lärt oss att man alltid måste läsa, det finns det inte. Och att karategubben alltid ljuga. Däremot ljuga inte jag när jag säger att vi är tillbaka nästa vecka. Det lovar jag. Det är helt sant. Hej då! Ja, kom fram.